Jeg synes det også sikkert. Men hun var nødt til, altså hun... Altså nå er ovanlig enn ekvar øyelig lenge dueller, og det ser ut til at det en firmon for andre. Sikkert hun virker som om at hun mer vidtidsen av den duellen nå. Så sikkert hun må komme alle opp. Hva sier du skulle gi henne gav råd nå, så var det ennå nivå? Jeg har bedt henne varierer mellom dropp og smash mer. Droppa mer. Du vet, du trener jo og spiller jeg ofte mot henne i vending og så. Jeg vet at hvis man får det som en av veikleggen til tar beinarbeid fram mot netten. Ta du skal mottake smash, skal du standa atalige banan og skal du mottake dropp, det bedre å være sin framalige banan. Och ta variationen i mitten drop och smash så att alla spelare alla tiden är varierar finter från backlinjen så att ta be second just. Ja, för då så jump där för Erika, second öppen för en finchen där. Men fick han börja här i ja. Och så där. Ja, hon är väldigt så stövande men kan för och jag tycker inte av någon hot att hon är kälka av i sin första sätt. Hon har varit i flera sår någon öliga jön och dess hon har inte lagt upp och hon spelar ju i Hillerød i Danmark i en liv i 3-division. Spelar faktiskt allihet samman vid Peter Rasmussen och det är visst det är folk som har och hur för batten kan veta han var världsmästare i Nujan Shelhams. Så det är inte småvis. Badminton spelar hon samma vid dagliga. Det är allt det här när vi såg om man om detta sättet vi är på samma mat. 3-2 till Ranvån. Sigrun Galloppe, og så visse hun et skuttet. Jeg synes det er veldig godt døm om just det her, at det varierer i alle spillet. Tvert om fengt Ranvån skar en bein her. Tog hun stein for å smasje hardt, ta i Ranvån stendig lengt her atri. Han går på posisjonen og tar mot smasje, så slærer han en sånn kottaslea, som kommer ikke ditt i atra banen. Det ska gå kraft att ta ur Ramvåsläger. Ja, det är inte hennes styrst. Det var akkurat det samma vi hinnar, äldre systern i Brynäs. Så det var Ramvås här på trän, 4-5-3. Hvis man hickar efter kroppsmålen nästan så alltid är Ramvån, hon utstrålar ett iverskott nu. Og kanskje cross-mall til sikkerheten ser jeg ikke mer motfattelig ut. Så hun må manna seg opp nå. Spilleren er jo så mye tatt bak en annen. Det kan jeg ikke si han som du er inne på. Han har spillet og møter det godt nå. Og ser ut til å heve til Iveskott. Det skal ikke sies at her han var skickar alla hans utrata grannar. Det gör att hon är alltid otroliga av vår vänning. Det är nog inte en dag i veckan här. Hon inte renner om det är en fjärde bostad eller en andra bostad. Men hon renner alltid drömt på bostad. Jag pressar mig. Det ser ut til at Sigrun har troblager i forhåndshjørnet. Da er hun trøst flatt at det er hjørnet i forhåndene at hun har troblager. Det er nok en snakke ved at det er rørselen her fra søye til søye at gjør. Jeg lopper vel her. Det er flott spiller, så kjønn, fra Brandvån. Ja. Serra flott spiller. Eller for en nekk mer møtstøve enn
Och att hon rann var på plats här. Hon är ju någon hack tempo nu. Ja. Så det ser ut att hon är shotar i alla bollen men säkert när hon strör just vid kan enaste boll när andra kommer. Kött av alla bollar. Hon hade mer mest då säkert för nu än senast hon är i 45 år sedan. Ja. Vad det går på. Vad det går i och var inte ordentligt högt när grant vi tog det. Jag minns inte hur det ändrar vi, men det var två sätt och det var rättliga stormoner och barnsättningar. Ja, det hade vi lagt fram i Janne att det var 26 och 13 ja. till cyklen. Att du förlängt, ja, Randvall. 26. Ja. Minka i månen näka. Nu minka i månen att näka, ja. Det är så som hör något att säga alltså nu över Sigrun och Jos som gör det nine. Och till Julian fel. Att det harst mentalt är. Det är också en dum charan vi ska lova Sigrun nu att det snö ut och att hon viskar. Hur viskar sin det motfallen en låt. Oh, han tjupar sig fram till det där og tar jo denne lappar. Ja, her var nok en liten fint og jeg som slår noen. Så ja, rann var ferdig etter som balten ned. Og her lappar han. Ja, og det ser ut til at Sigrun en liten løte vant deg at det ble en lopp, men så ble det en nedtropp. Og så få lager ned etter Gaura, Niklas Estrøy, sammen med Sigrun Smith. Vi vet inte vad han säger vi gärna, men det är morskt. Och det är allvar att göra. Ja, det är helt visst. Som det ser ut lötene så är det Ranva som har tempo i, men det som är samförd om hos er att Sigrun är att göra, det är att hon blir nöjd till att variera alla spel. Så hon blir simpelthen, det ser ut till att kommer så länge duellerna här där stannar och klir och droppa och klir och droppa. Alltså det må att omkurs överraskande slå in så för jag får ramväsen ut av Janne. Och han droppar otroligt lugnt. Jag har inte sett ett enaste stoppdropp, alltså ett här hon röjner att få det att se ut som om hon smashar. Men så droppar han istället för. Oh, jag borde ganska vara en god chans att ganska östra den botten här ordentligt. Ja, inte nå showt fram till nätet till att. Här släffar han var och här så bort till ner inne. 12-6. Spelar körer på Ranves här premissen nu. Och tar Lucy. Spelar runt den här löte och Ranve är i en hackert tempo och tog. Och tar Lucy där var det som hon vill vinna den dessen. Ja, det är helt lyst. Efter framvis Ranva som har gjort skärvorna. Att dra in skärvorna som är förna förlängt. Han är trutjärn i ett sätt. Ja, avhäppen. Men här är en alltså helt tvär ut än alla förstottar. Ja, det är ganska. Men så har han då. Allt du matar. Ja, allt du matar. Men börja spela värre och vara bänken för jag körde ut allt innan. Det här fem har en skott på sju. Ja, Sigrun är kommit en synte bättre vet nu. Då ska hon ansa sig att hon inte lovar Sigrun in i distan vid bära gärna rikva fejl. Chansen att trävlar en hörsläge och bara tänder ut den. Kanske hon. Ja, kanske hon är sånt överspänt akkurat nu i löten. Hon ser Sigrun fyrs här och kanske forsera spel, det är synd för mig. Hon hejer fullkomna tämmerhåll och stövande för en liten löt sedan. Ja, det är vänt i hållande nu. Ja, det är inte, jag hade det mest tog jag ramlade bara genom rygg och fejl. Men alltså, det här ger ju eisen till att Sigrun ser möjliggarna. Och Tajern här, hon är allvarlig att jag har möjliga möjligheter, 12-12. Så nu är Pura Åbjatter. Nu är det ganska
Lukas som Ranva som har mentalt svängt sig på dörr. Och skulle det hända sig till att hon blev ut här på detta sättet så är det mentalt nog så harskt att det har varit där jag vunnit första sättet och varit längre framför i öron sättet och så missade han. Nu lyckas det väl här, Charles Sigrun. Det såg egentligen ut som om att Sean det här är en tur att hon rann var lova in i dess natter här och det ser ut att ha givet Sigrun att äka gir. Ramla i troblagare som droppar honom här. Gå spel från Sigrun. Jag vet här som du snackar om att hon kanske inte arbetar så väl fram med mödenheten här. Ja, jag har just. Och inte tog hon att göra något av det, men hon ska droppa mig, Sigrun. Alltså varierar med en dropp. Så nöjer hon att Ramla är inte långt fram att stanta och ta blir hon inte så stärsk i den här clearspelen från backlinjen till backlinjen. Ja, Sigrun, fantastiska gång stämmer kan nu. Nu kom det äckliga väl att tröja till. Ja, jag vet inte vad stämmer var, men Ranva har så inte stiv finns ju nu. Jag hade ju en 40-12-6 eller också. Ja, det var här då, Jan. Det är inte längre från, så... Här är det en allvarlig vänt, ja. Det är alls inte nu här, tja Ranva, 16-12. Otroligt. Kanske kött. Där kom du vänta. Nu sett någon. Ta mamma säger. Sigrun hade häck. Oj, den häck vi hade någon. Nu börjar jag sett någon. Och man kan säga att det var inte Sigrun som spalte sig innan efter distan. Det var en häck. Och så att du. Nu spelar Sigrun gott, men det som gav Sigrun höga kom in i distan. Det var alltså fejler som Ranva gjort när det kvar en lot. Det är akkurat den samma uppskriften om att... Ja, det ser ut till att vara Odi Rinkas i förhållssyn. Hon stryger sig öjligt vid hans nedbottan i förhållssyn. Men allt hängs samman. Så tar hon så över tungorna sin långt fram. Flitig spel som sänds med sin långt fram. Så blir hon Eisen Vibridge i den här attra. Ja. Nu är John 12. Två steg att rätt. Så... Jag alltid hon över att finna sig. Det må vara... Han är 13 steg nu, ett kör. Hek. Ja, till. Det är alltså droppen. Han är tre här innanför den östra datorn. Ja. Så vi inte brinner lite samman. Och där ligger jag nu, fick hon... Det var så det första steg som hon finns ju i... Rattliga lunch. Men här är inte Rattlin några följder. Nej. Sigrun ständigt till att vinna till sätten. Ska behöva ett steg rätt. Och här kommer här. Sigrun vinner andra sätt. Öjne 2013. Ja. Vi skulle ut i trusset. Men alltså, vi har ju sett... man kan säga, som man kan säga, vi där var långt sen uppskriften att jag bara spelar. Mm. Nu var första sett rättligt hatt, men alltså i särskilt i förr helt av öron sättet ta så vi drann var spela otroligt gott och så i en gång stimma och så är man ska spela. Och nu tar ju Sigrun så slapp in efter distan. Nu så det ut att hon börjar att droppa mer och det är inte nivå om att det är uppskriften till Sigrun. Hon är nöjd att tvinga Ranvi sin långt fram att stanta. Och tar hon kämmer sin långt fram att stanta så missar hon kanske i sin sinter av som är styrkjande som hon över av backlinjen. Det är öliga tuttningar mycket vattentan att komma att omboltna stanta. Ta att du ska klir för att få knock av styrkjö i slä. Så man kan vänta utanför den att jag vill ha ett äckla spännande trea sätt. Ja, tack kan man. Det här är det helt visst. Och... Nu är det kanske lugnt att ha mentala som ska ja. Få oss att rycka som kan könsmässiga. Ja.
Nu har jag boar serva stod när serva längt. Så alla tog in. Det är ganska tack undrar mig ganska syndra att det är inte andra dam hon har rönt kvad händer. Vis där serva stod stann för längt.